Hej Joakim Sjöberg. Hej Daniel Gren. Och hej alla ni som tittar. Ni är välkomna till ännu en snabb titt på Wargamer.se. Och vad ska vi spela nu? Vi ska spela Counter-Strike Global Offensive CSGO. Kommer gå så jävla pissigt, jävla piss dåligt. Jag kan inte fatta att det är du som ska spela och inte jag. Nej, jag gillar inte det här spelet. Det är jättebra. Men alltså, om vi snackar gamla CS, nu snackar jag ingen här. Ingen den här Source-skiten, utan CS 1.6. Har du inte spelat det någonting? Jo, jag har spelat ganska mycket. Fast på, nu ska vi köra med bottar här. Men vad är det skönare? Ofarliga bottar, enkla bottar, mediumbottar, så expertbottar, mediumbottar, enkla bottar kör vi. Ofarliga bottar låter ju bra. Vi måste ju visa spela lite också. Men jo, jag spelar det på PC. Det här är Xbox 360 och det finns ingen whatsoever jävla hjälp i siktet, så det går ju fan inte att styra det här spelet. Fast så, jag är ju liksom, jag är fan praktiskt taget uppvuxen på Dust 2. Ja. Det var en populär bana i CS 1.6, pass ut. Okay. Men så att det här spelet är så sjukt väntat. Det är liksom den första egentligen ordentliga uppföljaren. Mm. Liksom till ett CS, en modern CS. Ja, det ser ju bra ut. Och det är ju fan Italy. Mm. Och det är ju en välrenderad Italy. Mm. Nu vet jag inte vad jag gjorde. Fan vad nice. Mm, det ser bra ut. Det är exakt Italy. De har bara tagit samma kartor och renderat upp den. Mm. Fan vad episkt. Det här var ju, nu blev jag hypad. Vi kan köra några matcher sen också. Men kan visa några olika spelägen och banor med Gud, bottar först. Bot Fred. Vilka är det som har gjort det här, tror du? Smutspelet? Ja. Jag kan ju tala om för dig vilka det är. Ja. Det är väl. Det är det. Ja. Oj, det var inte meningen. Det är ett Island-drama alltså. Ja, just den här banan är ju det. Det är vissa banor är ju Island, vissa banor är bombhot. Mm. They had no fear. Skjut hönan. Men... jag sköt ju hönan. Nu ska vi se här vart vi ska gå. Det här är ju roligare med riktiga människor givetvis. Men eftersom jag bara dör, så spelar vi med botta lite först. Får du bara spela 38 minuter till av demot? Oh. Ja. Och ni är båda lika dåliga. Herregud. Ni är båda lika dåliga. Jag är inte dålig. Det är bottarna som är dåliga. Du stod och liksom försökte skalpera av dem. Högg över skallen. Spelet är dåligt. Nej. Alltså det ser ju dåligt ut nu för att vi visar det med bottar liksom. Mm. Det här ska ju spelas mot andra människor. Det hoppas att alla som tittar förstår. Givetvis, men tent var det här, måste det vara på svenska? Det är ju helt värdelöst att det är på svenska. Mm, jag vet. Frank säger från västra gränden, säger han, tent var det här. Oh. Oj. Så dålig är du. Döder av Waldo. Kontrollera bott. Det är just det, på grund av den här anledningen som jag valde bottar. Så att jag behöver sitta och vänta i 40 minuter medans. Det är du som spelar nu alltså? Ja. Dö! Det är så himla jiddriga kontroller, jag fattar inte. Kan de inte titta på ett riktigt spel som Gears of War eller någonting? Hur länge ska de liksom leva på den här jävla bananskals framgången som de har med? Vilka då? Valve. Ja, precis, Valve har bananskals framgång. Nej, men det här ska ju spelas på PC. Så är det ju. Man kan inte ens skjuta alla FPS ska spelas på PC för fan. Mm. Men det här är Xbox 360 versionen och det var den vi skulle visa. Antiterroristerna vinner. Bot Graham fick en medalj för flest dödade. Bot Elmer skadades av 4 olika fiender innan han dog. Alltså, man måste ställa om till engelska det första du gör nästa gång. Här kan man köpa vapen. Nu köpte jag någonting. Jag vet inte hur man väljer det. Kulsprutepistoler. Varför står det skrivet ett annat typsnitt än allt det andra? Jag vet inte. Du köpte en UMP 45. Alltså, jag tycker att det är jävligt otajta kontroller i det här spelet. Jag tycker alltid att Xbox spelar otajta kontroller. Nej. Men om man jämför med Call of Duty till exempel, det är det ju... Frank anföll en lagmedlem.
Call of Duty är förfinade kontroll. Det här är verkligen det känns portat på något sätt. Vilket det är ju portat för fan. Jo, precis. Vilket datablin jag skulle lägga till. Nej, men även om de portar spel så kan de ju göra eget kontrollscheme för konsoler. Men det känns liksom ett, sjukt, de har liksom kopplat X, Y och Z-axeln direkt till de analoga stickorna utan att egentligen lagt in någon så här acceleration eller dämpning eller någonting. Håll käften och spela nu. Åh, oh, gud. Det blir ju så när du tvingar mig att prata. Jag var så åt du inte prata. Lagen kom för att förlora. Måste ju vinna en bottmatch alltså. Det blir pinsamt annars. Så här såg det ut när jag var i Rom. Mm. Italien är jävligt slitet och smutsigt. Var det redan när jag var där. Så fina flickor. Hoppa upp på lådjävlar där. Dem ja. Mm. Nej, kom igen. Klarar du? Du ska inte skjuta gisslan ditt jävla tag. Kom igen, nu springer vi. Jag fixar detta. I'm the leader of the pack. Du ser, det är massa röda prickar här. Skjut då! Jag ska försöka. Skjut din... Åh, herregud, vad pinsamt. Ja, men vad fan! Bot Neil. Undrar om det är den unga. Ja, på... I väl... Vad heter han? Neil? Nej. Neil Young. Neil Young. Då avslutar spelet. Alltså mogen, Daniel. Ställ om till engelska, klart inte om man ser det här. Det går inte. Daniel Gren kan inte spela med vänner, för han har inga vänner på Xbox Live. Demolering. Det är faktiskt Power Gamers konto. Ja. Är det på ditt PS3-konto som du tar några vänner? Ja. Du har bara mig. Nej, det har väl inte med. Det är så jävla ensamt i din vännerlista. Jag sitter där själv och bara... Jag kanske har 5 vänner eller någonting på PlayStation Network. Safe house, den här banan. Jag spelar aldrig någonsin online på min PS3. Funkar så dåligt. Okej, terrorister eller antiterrorister? Jag gillar inte terrorister, så jag är antiterrorister. Nu ska vi detonera en bomb. Kablam, motherfuckers. Det är lite annat spelläge då. Fanns det i originalet? Nej, eller vänta lite. Först ska fienden placera ut bomben. Ja. Sen ska vi desarmera. Just det, så. Ifall de plantar den så ska ni defusa. Ja, precis. Däremot fanns inte den här bomben i 1.6. Varför dör de inte när jag skjuter på dem? Därför att du siktar i... Åh, oh, gud! Varför är det Secret Service igen? Hatar Ferris. Jävla Ferris. Ferris Bueller. Oj, Bot Ulysses. Det är ganska mäktigt. Mm. Hitta den placerade bomben. Nej, jag vågar inte gå in i huset nu. Jag blir bara skjuten. Ja, men chilla här ute och förlora för att bomben sprängs. Är det bara jag kvar eller? Nej. Bert behöver ju förstärkning för fan. Ja, jag kommer. Bert är i sovrummet. Förstärkning i sovrummet. Jag kommer, Bert. Låt som att Bert planerar på att ni ska ha en trekant. Han desarmerar fan i mig bomber. Bert är i sovrummet med förstärkning. Okej. Nu kör vi. Nu, jag vet att de kommer, så jag ska lägga mig på lur. Lurpassa. Och så skjuter... Det är så giddriga kontroller, jag kan inte kontrollera spelet. Det här är ännu värre än när vi gjorde skicklucken på Battlefield 3 under betan. Nej, men det gick ju bra. Nej, du fick en kill på 30 minuter tror jag. Nej, 4. Just det, vi hade det som en fråga sen i tävling. Mm, jag tror jag var 4. Hur många kills tog Don igen? Fast Möjer sån här snabbt, titta. Alltså, det här... Du är verkligen katastrofdålig, Daniel. Jag ska försöka fokusera, men... Jamen! Jag dör!
Alltså vågar verkligen släppa det på sidan. Våra konkurrenter kommer titta på det här och bara undra vad fan det är vi håller på med. Det undrar jag fan också. Åh gud, nu blev jag så, åh gud, nu blev jag så snurrig i huvudet. Ni vet när man tar ett andetag. Det jag tänkte säga. Vänta lite. Det jag tänkte säga var att jag tror jag spräckte pannbenet. Jag vill, man vill ändå visa upp lite olika grejer när man gör en snabbtitt så här. Men det står det någon kille där. Ja, men det kommer ju alltid killar där. Det ser ut som att någon som står och lutar sig framåt bakom huset, ser du? Man ser hans, att man inte ser hans, nej det var ett tak. Förstår du vad jag menade? Ja. Vad håller du på med? Men jag vågar inte gå in, jag är rädd och skrämd nu. Det är massa fiender där inne, det är livsfarligt. Jag får klättra upp här. Steg igen. Sådär, bara klättringsalmation, bara glider. Oj! Nu är du död. Nu är du körd. Jag gillar verkligen inte kontrollerna. Hoppa över till hjärtat taket där. Det är useless. Och jävlar vilket hopp. Hoppar som en graciös gazell. Ja, verkligen. Verkligen. Klättrar upp här. Sätter mig och trycker i törn. Jag ska kampa lite. I'm a chicken. Det är nog fiende kvar innan jag vågar inte gå in. Vart är han? Jag kommer dö. Jag kommer dö, Joakim, du vet. Ja, men då har du... Det går inte att kontrollera spelet. Du måste desamera bombjäveln. Det är den då, där. Hur gör man? Nej, men du ska inte skjuta. Är det din på... Ja. Du måste hålla in. Hinner du. Ja, du fan. Okej, fan. Ska vi testa något annat? Ja. Finns det några nya spellägen? Båda de här som vi kört nu, gisslan och bombdesamering, det är ju liksom en classic. Har vi inte lagt till något nytt? Vi drar en snabb match och ser vad som händer. Men då är det inte med botta nu alltså? Nej, nu är det med people. Nej, gud, like you and me. Du heter ju dessutom Power Gamer. Ja, dessutom. Jag vet. De kommer ju smutsa ner, svärta ner vårt namn. Nej, så blir det en banan igen. Jag vet inte hur många banor det finns. Du kan inte springa runt och heta Power Gamer SC och liksom vara sämst. Jag tycker inte om det spelet. Jo, alltså det är bra. Fan, det där är ett alfabetord. Fiendedödsbelöningsbeloppet. Där har du ett alfabetord. Fiendedödsbelöningsbeloppet. De hittar på sig alla snygga ord när de ska översätta allting till svenska. Mm. Oj, vilken bugg. Jag får inte spela. De har ju massa minuter kvar på matchen. Helvetes. Kom igen nu då, dö någon. En trick. Följer den här människan och ser om det går bra. Ser du kan, ser, Hank Watson. Ser du kan lära dig någonting nu. Men kan du bestämma dig för någon? Ta Hank nu. Jag vet inte, han verkar inte rolig. Han gör ju ingenting, han går bara upp och ner hela tiden. Nu, kolla Hank, han vaktar gisslan. Lite kul att han har Castle Crashers avatar. Är det livmätare under avatarbilderna eller? Där uppe. Nu ska jag veta det. Ja, nu tar ju de gisslan här. Nu ska de bara sväng ner till vänster. Oj, vad fan gör du? Nej, jag vet inte. Jag trycker bort det. Ner den där. Jag gjorde det segt. Och nu vinner ju de här. Nu levererar de gisslan. Släpper de in mig nu då eller? Ja. Nu ska jag äga dem allihop. Ditt lag vann, bra jobbat. Jag fick 4100 pengar. För att du, din fantastiska insats. Nu jävlar. Oj. Välj. Jag hann inte. Okej. Jag tror att det bästa är om jag följer efter de här bara. Ja. För jag har ingen aning om vad jag sysslar med. De verkar... Oj, han bara försvann. Det är äkta CS. De har tagit bort lådan som ska vara det där hörnet, så man ska kunna ryssa upp på taket. Åh, men gud.
Varför heter den Minns bot för? Det är inga bottar. Men det är väl spelaren som har döpt sig till det, fattar du väl? Ja, han försöker vara check. Nej, men vi skiter i det. Alltså, vi skiter för att det kommer, du kommer försvärta ner vårt namn. Ja. Tack för att du tittade på våran snabbt. Tack och hej!